välkomna! Det är filmnytt äventyr. Idag blir det badäventyr. Se vad man kan hitta på här i vattnet vid Silver Beach. Så allting filmat med våran GoPro 7 Black. Det är lite svårt att stå still här. Ja, men häng med. Är det skönt att bada? Nej, det är inte kallt. Det är mesigt. Det är ju 30 grader typ. 28 då. Ja. Det är väldigt mycket skönare än hemma. Ja, och egentligen ska man ut förbi det där. Det där fisken är och lite rev och lite sådär. Någon korall. Så man kan se fisk runt. Nu är det snyggare än vanligt. Ja.
vara bra för dig som inte gillar fisk. Men där ute såg du fisk? Ja. Ja. Ja, så det var lite vad man kan göra här vid Silver Beach. Strand och vatten och Indiska Oceanen. Det är inte jättestor utbud av fiskar. Det finns lite roliga fiskar att se som ni har sett i filmen. Så ja, så tack för att ni har tittat, så syns vi snart i en ny film. Hej då!